Wilmas. Muziek te spelen, allemaal muziek. Team muziek. Mycket folk ikväll. Jag måste säga att en liten smidig schysst kamera du har. Ja, specialkamera, actionkamera. Action. Det är sån actionkamera, action som polisen har. Det är sån som polisen har. Alltså, de har sin polisbil. Polisen har Samsung. Ja, Samsung. Ja, de har sån i sin polis. Det är klart du ska ha det. Du är värsta fotografen i stan. Vad sa du? Du är värsta dokumentärfilmen. Ja, jag dokumenterar polisen också. Du ska ha bra grejer, Samsung. Ja, det var det. Du ska föra sanningen. Ja, selvfølgelig. Det holder på med. Føre ut sanningen. Det sanning, det det som vi ja, takk. Ja, det gjør det. Det sannhetsprogram. Jeg kom på kyrkogården, jeg var på kyrkogården og filmet om. Jeg var på kyrkogården og filmet akkurat nå. Oh, og der lå de rike, lå nærmest kirke, så jeg. De rike. De rike? Nei, de rike. De rike folkene. Altså, de rike folkene. Det var begravet. De store stenene. Ja, det var nærmest kirke. De fattige lå langt farnål ute i skogen. De fattige lå langt unna, vet du. Ja. Der ser du orettvisa. Ja, men de rike, de har så store stener som er veldig farlige. De kan ramle. Ja, men det forstår du ikke poenget. Der ser du skillnaden på folk i verden. Altså. Ja, de rike kommer alltid nærmest. Ja, ja. De fattige blir ingenting. Sånn er det fremdeles sånn. Sånn er det i verden. Hei, Ben. Hallo, hallo. Er det bra med deg? Jettebra. Hva er det med deg? Det er fint. Er det fint? Bra, bra. Hva? Skål. Skål, du. Ja. Du måste vara Afrikas längste man. Ja, jag är Afrikas längste man. Jag tror det. Ja. Längst och stärkast. Ja. Det spanar så det är. Ja, det var kolossalt det. Får se spänna muskeln. Vad liten kamera då? Ja, ja. Får se spänna muskeln. Ta ett hit hopp. Det är fan, det var.